Det är en video som jag nu ska radera på min YouTube-kanal och så laddar jag upp den här istället. Jag ska uppdatera den lite. Det är så här att den heter då Jesus hade inte kort hår. Jag vet för jag har träffat honom. Och det stämmer helt och hållet det jag sa. Jag har träffat Jesus och han hade långt hår till axlarna. Och jag ska även berätta från Bibeln här. Vad Bibeln säger om det här, för det finns väldigt många som inte vill läsa hela sammanhanget från saker i Bibeln. Så vissa har fått då för sig att det är en skam att ha långt hår när Bibeln säger att det inte är det. Så att jag ska läsa det här. Och det, för 2 år sedan så träffade jag Jesus i en dröm. Han kom till mig. Jag kan berätta först här hur han såg ut. Han hade mörk hy. Han hade svart långt hår till axlarna. Jag kunde bara se honom, allt annat var helt mörkt, helt kolsvart. Men Jesus är ljuset. Så det var nog därför jag bara kunde se honom. Han log till mig med en enorm kärlek som inte riktigt, det går inte att beskriva. Jag kunde känna hans kärlek, alltså det var helt, alltså helt otroligt. Så i alla fall, det. Och jag pratade lite med honom. Drömmen var väldigt kort. Men jag berättade inte vad det var vi pratade om. För att jag tror att Jesus inte vill att jag ska göra det. För det är ju så här att i Bibeln så är det ju så att när typ Jesus helade någon. Så sa han till den, gå inte och säg det till någon. Så jag tror inte jag ska säga det i början. Efter jag hade fått drömmen så gick jag runt och sa hej vill till folk vad det var han sa. Men jag tror inte jag ska göra det. Nu ska jag läsa upp bevis här från Bibeln att det inte är en skam att ha långt hår. Jag ska läsa här vad Paulus skrev i Bibeln. Jag ska läsa här, jag läser i första Korinterbrevet kapitel 11. Jag börjar på vers 13. Det är väldigt viktigt att ni lyssnar på vers 16 som väldigt många inte vill veta av. Många vill läsa vers 13, 14 och 15, men de vill inte lyssna på vers 16. Så lyssna på vers 16, det är väldigt viktigt. Jag läser nu. Döm själva. Passar det sig att en kvinna ber till Gud utan att ha något på huvudet? Vers 14. Lär inte själva naturen er att det är en skam för en man att ha långt hår? Vers 15. Men en ära för en kvinna eftersom hon har fått håret som slöja. Nu kör vi vers 16. Men om någon har lust att strida om detta så ska han veta att vi inte har en sådan sed. Inte heller någon av Guds församlingar. Alltså, det är ingen skam. För att i så fall hade det varit en sed. Och det står ju här i vers 16 som sagt. Men om någon har lust att strida om detta så ska han veta att vi inte har en sådan sed, inte heller någon av Guds församlingar. Alltså är det ingen skam att ha långt hår. Så att om folk vill strida om detta så säger jag bara till dem. Jag säger till dem 2 saker. Det första är, det är bara att kolla på vers 16. Om ni vill strida om detta, kolla på vers 16 hur fel ni har. För det finns ingen sådan sed. Och den andra saken jag säger är att jag har träffat Jesus och han hade långt hår till axlarna. Och Jesus är ingen skam. Så det var bara det jag ville säga. Gud välsigne er.